Tjena YouTube, i den här videon så kör jag alfa-turneringen som pågår just nu i Fortnite. Jag har även fått 2100 subs, jag tackar för det jättemycket. Hoppas ni njuter av gameplayet, så syns vi. Nu har jag 30, va? In-game har jag 31 poäng. Det här är jättekonstigt. Men kan jag få? Alltså han är 1 HP. Jag tycker det är nästan synd om det är som det buggar och sånt. Japp. Med buggar det ingenting. Jag poppar in poäng. Då är jag inget... Jag fick 5 freaks och sen fick 5 HP. Jag har ingen ammo kvar eller någonting. Fy fan, det var snyggt! Kan någon klippa det där då? Kan någon klippa det där? Snälla, kan någon snälla klippa det där då? Snyggt det där med alltså. Jag vet inte vad man ska göra med sådana. Är de ute kvar? Okej, okay. Hinner jag få 7000 så jag har 45. Hur mycket poäng har typ Nick på dem? Jag har inte kollat Nick. Nej, jag kan kolla Nick. Men det var länge sedan. Men det var en timme sedan. Ja, han körde ju knappt i sån där ram. Vet du då? Jag var på tornet med den. Jag tror inte jag såg med på den.
Alltså, han där är så fin. Åh, så tar någon min kill. Du, jag drog 7 kills med pump och revolver. Nu? Mhm. Hur många poäng har du nu? 34 om de nu räknas. Men vad var det med poäng sa du? Alltså, den som får typ mest poäng. Ja, de som har mest poäng efter tiden går vidare till någon så här, de topp 100 där får köra något sånt. Nej, jag tror inte. Nej, men alltså jag tror alltså det kan vara topp 100, alltså flera. Poäng, det var inte alls svårt. Åh, jag får visa mig själv. Åh nej, jag fick en SMG. Så där kunde man inte edita. Oh wow. Nej, zonen kommer ju! Jesus, den tänkte jag inte på. Oj, vilken laser. Jag hade 3 år, slått 2. Tycker du då han fick typ 2. Perfekt.
Du prickar inte han alltså. Tretton kills, det är fyra kvar. Okej, jag såg en kille gå rakt in i buske. Ja, jag ser en till kille i en buske. Fasen, alla sitter i buskar. Nu räknas mina poäng. Alltså, man ser ju han bara. Alltså jag skojar inte, de här noskin som ens överlever är min fråga. Tagga 16 kill game då. Ja, Lufsen, har du fått 16 kills då på... Ja, det har jag fått. På det här gamemodet? Ja. Fan också. Fan också. Hur mycket har du fått? Fick du 16? Ja, jävlar. Det är nu jag dör, bara jinxar hela skiten. Åh, han missar just alltså. Haha, dog jag fall damage. Nej, jag fick inte 15 poäng nu. Eller 16.